Hej, hallå! Välkomna! Åsnan här! Idag ska vi göra lite skoj. Undrar vad vi ska hitta på. Ja, jag vet vad vi ska hitta på. Men någonting skoj ska det bli. Vi börjar med att tända första ljuset. Har ni lärt er sången nu? Vi tänder ljuset här mitt i huset. I varje stråle en ängel bor. I ljusets vila får vi bli stilla med våra tankar i lugn och ro. Ja, så. Nu har jag korgen här och ska vi titta. Ett papper. Ett stort papper. Målarfärger. Kolla här. En ängel. Vi ska måla de här figurerna som vi gjorde för någon gång sen. Och vi har ju bränt dem här i ugnen cirka 100 grader i någon timme. Beroende på hur stora figurerna är. De här är ganska platta. Aha, vi ska ha vattenfärger och då måste vi ha vatten och lite penslar. Ja, då kan vi börja måla. Det här är ju pepparkaksformar. Så om man vill så kan man ju faktiskt måla de här som pepparkakor. Här. Jag kan måla den här. Oj, den var lite ljust brun här. Så. Man behöver inte alls ha så mycket vatten. Ska ju hinna torka också. Så. Så kan man göra lite kristyr på sen med vitt. Okej. Okay. Vi har ju en häst. Den kanske man skulle vilja måla i lite dalaröd här. En dalahäst i dalafärger. Så. Lite mer rött där. En gran. Så mycket vatten. Fåret kan ju vara lite grått. Hjärtat kan få vara grönt. Eller nej, lila. Titta nu så fina färger det blev på alla figurerna. Blå kyrka, röd häst, grön gran och grått litet får eller lamm, lila hjärta, vit ängel och brunt där. Nu kan man låta det torka och sen kan man lacka. Ja, och om man vill, man kan dekorera med mera bling bling och saker. Man kanske vill ha diamanter och ja, vad har ni? Jag vill dekorera med glitter och sånt. Det är bara att måla och greja. Ja, det var allt för idag. Hej då! Oj, måste blåsa ut ljuset. Hej då!